Utvecklingen går snabbt inom byggbranschen och samhällsbyggnad i stort. Regler, teknik och hållbarhet är områden där det händer mycket. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad i sin yrkesroll, inte minst för affären. Därför har Svensk Byggtjänst skapat Byggkoll. Byggkoll ger dig nyheter, expertsvar, analyser och reportage med samhällsbyggnad i fokus. Ett verktyg som håller dig uppdaterad om hållbarhet, lagar, regler och ny teknik. Paketerat på ett enkelt, effektivt och tilltalande sätt av en kunnig och oberoende redaktion. För att kunna navigera på bästa sätt är nyhetsflödet kategoriserat. Det gör att du kan anpassa ditt innehåll helt efter dina behov. Skräddarsy bevakningar för de branschområden du värdesätter mest och ta del av Byggkolls toppnyheter. Du bestämmer vad du vill se och när du vill se det, helt enkelt. Och har du frågor om teknik eller regler kan du alltid fråga våra experter. Kontakta oss så hjälper vi dig att komma igång och få tillgång till nyheter anpassade för dig.